Välkommen till Best Western Blumenhof Hotel i Nyköping. Vi erbjuder paketlösningar för privatgäster, boende för affärsresenärer och ett brett utbud av konferensmöjligheter. Beläget endast 800 meter från centralstationen i Nyköping har vi nära till stadens möjligheter, men samtidigt en härlig natur med blandskog och Sörmlandsleden precis utanför dörren. Vi har en stor trädgård med lekplats för barnen, pool för hela familjen och en stor restaurang med bar för middagsgäster. Så välj Best Western Blumenhof Hotel för kvalitet, glädje och personligt bemötande. Ring oss för att boka rum eller konferens redan idag. Varmt välkomna!